Och så sticker man utan att släppa av maskan. Mm. Så man håller den kvar på stickan. Går runt, hämtar upp. Gör en ögla runt tummen. Ja. Och så sticker i bakre maskbågen. Ja. Kläpper av dem. Gör ett omslag. Plockar upp de två. Och lyfter över. Ja. Så då har vi fortfarande liksom bara en maska i slutändan. Mm. Där. Det finns ju mycket bevarat stickat ifrån Jämtland här i dalen. Det märkte jag ju när jag höll på att inventera vantar. Kommer du ihåg? Ja. Många år sedan var det. Men jag har ju bilder och fotografier på 650 par vantar. Jag kunde ju komma till någon hembygdsgård och skulle jag berätta om ja, det jag kunde då om stickning och färgning och allt det där. Då kunde de ju komma med en bärkasse med vantar. Och det kunde ju vara 1700-tals original. Helt otroligt. Helt otroligt var det. Den här vanten, den finns ju på Nordiska museet. Ja. Och den kommer från Rödön faktiskt. Och väldigt, den är ju indigoblå riktigt mörk. Med såna här loppor. Var femte maska. Ja. Och så är det här ugglestickningen som du visar. Som är så speciell. Men som också finns på några jämtluvor som vi känner till. Ja. Har vi ju konstaterat. Ja. Också i det här röda. Ja. Röda ugglorna. Ja. Och sen har vi hittat lite strumpor också som är speciellt, som du ska visa uppläggningen på. Ja. Den här till exempel. Men mycket annat också med fantastiska mönster. Mm. Men som sagt, aviga masker på framsidan och garnet på framsidan. Och så byter man bara plats och tar det under hela tiden. För då får man den effekten att det lägger sig. Mm-hmm. Så att det lägger sig i diagonala ränder så. Originalet till den här, den finns nere i Härjedalen. Och det är också en mans brudgumshandske kallas det ju när det är fingervantar. Mm. Då. Och originalet är stickat i bomullsgarn. Mm. Och troligen från tidigt 1800-tal, vilket var... Bomullsgarnet lös ju vitt, kritvitt, så det var ju väldigt modernt det var ju dyrbart det här bomullsgarnet som man skaffade då. Och sen var det ju väldigt intrikat stickat med de här flätorna. Mm. Jättefint. De sitter bra på händerna. Sitter ju väldigt bra på händerna, gör de. Ja. Man känner ju det när man sätter på sig, att de liksom... De ger ju efter där det behöver ges efter och sen ja. Att det håller åt. Ja. Jättebra passform. Mm. Det här är ju en speciell vante som jag fick se för många år sedan här i dalen också. Och den vanten som jag tittade på då, den var från Glöte. Men sen såg jag en på Nordiska museets hemsida. Och där stod det att givarens mor stickade vanten. Och så stod det givaren på katalogkortet. Mm-hmm. Och det är ofta så att det är ofta givaren som står, men inte vem som har gjort. Precis. Eller stickat eller så. Men jag hade sån tur så jag träffade på han som var ordförande, Hans Eriksson i Svegs hembygdsförening. Mm. Och så berättade jag det här för honom och då sa han, ja men då ska jag ta reda på det. Så att han tog reda på att givarens mor hette Karin Eriksdotter. Mm. Och var från Överberg och levde mellan... 1803 till 1899. Mm. Hon var ganska gammal. Ja. Och hon stickade såna här vantar troligen på beställning. Egentligen så är det ju bara att man stickar... det ena varvet så är det alltså stickat aviga masker. Och i mönsterstickning då. Och det man får tänka på då är ju när man liksom byter... tråd också då, att man ser till så att man inte drar för hårt på baksidan. För då tappar du ju lite grann resåreffekten. Just det. Och den blir egentligen lite för stum. Så du får ju frotteringen på baksidan. Mm. Och det är det man får tänka på lite grann också när man mönsterstickar då, att man ser till så att det finns att man inte drar för hårt. Just. Utan att det finns utrymme. Så att du bibehåller lite grann elasticiteten.
För då får ju en elasticitet åt två håll egentligen då. Och sen när man sträcker upp det här så syns ju då att du har räta varv emellan. För det syns ju inte på det här nästan. Det ser nästan ut som rätstickning. Ja, det ser ut som rätstickning helt och hållet. Men det är inte det. Nej, utan det är faktiskt rätt aviga. Mm. Och det är egentligen vartannat varv. Mm. Så att en sån här fyrkant består ju av ett varv avigt och ett varv rätt. Mm. Just det. Det är lite speciellt. Ja, det är lite speciellt. Och det är den tekniken som gör också att du får en tydligare fyrkantig ruta så att den verkligen blir en ruta. Ja. Och att den syns tydligt.